Hur är det nu, Cecilia och Gustav? Det här, idag är det julafton. Hur känns det, Gustav? Ja. Får du några julklappar, tror du? Inte det. Sissi, nej, Gustav får inga, det är alldeles rätt. Sissi, där får du något? Ja. Det får lilla Sissi. Sissi, varför ser du så konstigt ut i huvudet? Undrar alla våra tittare nu. Vi kommer få starka reaktioner på detta. Jag är en katt. Ja. Gustav, kan du förklara för din syster att hon inte är en katt? Cecilia, ska vi behöva ha terapi på själva julafton? Mm. Är det någon av er som vet varför vi firar jul? Ja. Ja. Det är bra. Strålande. Till minne av Jesu födelse. Det. Med detta utmärkta avslutar vi sändningen från familjen Ekmans julafton. Tack.